Det är höjdramatiskt det man upplever här. Showshows i Bangkok blir bord upp och det stora spörsmålet är vad skjuler sig där inne. Oj, oj, oj. Här är det ingen som var på 25 år. Detta är omtrent som när du går in med robotar i pyramiderna. Det verkar tunga. Ja, jag vill säga det. Så spörsmålet nu är, vad skjuler sig uppe här? Ingenting! En skicklig nedtur, men spännande var det. Du var tunga. Jeg er lika glad, selv om regnet høljer ned. Jeg er lika glad, i snø og dårlig vær. Jeg er lika glad, så lenge.